Jaha, vi ska faktiskt köra en liten vlogg i 527 här bara så att vi får alla up to date på vad som är på gång och vad som händer. Som ni såg igår så valde jag att vi kör Web of Things-föreläsningen som en inspelning mellan mig och John. Vad vi gör i mångt och mycket i den inspelningen är att vi går igenom kurslitteraturen, Web of Things-kurslitteraturen. Och tar upp de bitar som ni behöver där inför den här projektdelen eller den tredje uppgiften i kursen. Vi kan börja med lite bara hur vi ligger till. Vi har ju fått in essäer och sådär. Så att Martin kommer och starta läsa dem här nu vilken dag som helst. Och om en stund så kommer ni att få feedback på dem, så det är på gång. Vi har ju deadline på API. Sen skriver jag det någonstans där det står under planning, va? Där har vi deadline assignment 2 den tredje, alltså nästa vecka blir det. Och sen kommer jag börja titta på dem och gå igenom de API:erna där. Har ju diskuterat en del på er på campus kring dem där, men det är väl inga konstigheter. Fått lite frågor kring webhooks och vad det är och sådär. Det får ni ju kika på om ni inte riktigt har koll på det. Det viktiga här är ju på något sätt att den som använder API har möjlighet att kanske då sätta en hook så att man kan få informationen när någonting händer, något speciellt. Kör man den här klassiska fiskegrejen, ja, det kan väl vara vettigt att man får en hook när det kommer en ny catch eller ny fisk som läggs till. Sen kan man ju fundera på hur praktiskt det är om man har tusentals användare, så vill man ju inte ha en notifiering varje gång en fisk kommer. Då kanske man ska ha viss A-region eller något sånt här. Eller ny art hittas eller något sånt där. Men det är helt okej för nu att bara sätta det på när en ny fisk dyker upp. Då vad jag vill att ni ska tänka på där dock är att titta lite på hur GitHub har gjort det här. Alltså när man registrerar hooks via GitHub så går det att tala om den här hooken, vad den ska vara aktiv för. Det kan ju vara som så att få reda på nya fångster är en sak, men det skulle kunna vara andra saker man vill få reda på också. Även om man bara väljer att implementera en sak så kan det vara bra att man redan nu tänker på att i alla fall finns en möjlighet i framtiden att bygga ut det där. Kan också, om man vill, fundera lite på hur hooks, vad den sparar för information om det här hooken går bra eller dåligt. Sådana saker kan vara vettigt att kika på det. Värst var min dator här, den bara jobbar fullt så det kanske låter, men vi hoppas vi klarar oss. Vidare då så är det ju projektet som gäller. Det är ju den sista delen i kursen och det är nu dags att fylla i den här lite informationen om vad ni ska göra. Så ni behöver redan innan den tredje här fundera på vad vill jag göra för projekt? Och skicka in och fylla i den där anmälan. Där skriver ni också om ni vill jobba ihop flera stycken så löser ni det där. Då skickar ni en sån här anmälan per grupp. Ni får ju jobba själva också, men gärna ser jag att ni jobbar 2-2 eller 3-3. Det är lite roligare att vara två stycken som man kan bolla i alla fall på den här projektet. Vad vi har märkt, jag och John, på de här projekten tidigare är att det är egentligen inga problem med kodning och man löser det mesta sådär. Men så är man ganska dålig på att följa de riktlinjerna som finns för hur modellen ska se ut i boken. Så att jag vill verkligen att ni tar tag i det och kika på vad är det för modeller som gäller här för en webbthing. Hur ska man producera det där? Och hur ska man standardisera upp sin modell? Och jag pratar ju om det tillsammans med John i den här föreläsningen med. Där kan det vara viktigt att veta, nu ska vi se här om jag gör så här. Eller viktigt att veta och viktigt att veta, men det har ju hänt, vi spelade in den här för några år sedan och det är väl som så, om jag inte minns fel, att vi börjar närma oss en standard också här nu då på Web of Things bitarna från V3C där. Jag ska bara se om jag hittar den där. Har vi någonting? Och då kan vi kika här. Web of Things Working Group. Då är det som så att i januari här nu så blev både den här Web of Things Architecture som vi pratade om och Web of Things Description som är den ni ska kika lite extra på. De blev då Proposed Recommendations. Och det betyder ju att i mars här, om ingenting händer nu då, så kommer vi räkna med att det här kommer bli en riktig V3C-rekommendation. Och då kanske det här tar fart lite, vem vet.
Så det är väl den enda egentliga skillnaden. Jag har inte gått igenom det så noga så jag kan säga på om det har ändrat sig någonting här. Då får ni nog och titta på det i så fall och följa mejllistan eller något sånt där. Men bra att veta i alla fall att det har hänt saker på den här fronten nu då. Ni ska ju införskaffa hårdvara själv och jag ska visa, ja jag kan visa, vänta lite, jag kommer tillbaka. Snabb var jag också, eller hur? Det går bra att klippa grejer ibland. Jo, vi rekommenderar att ni kör med till exempel Raspberry Pi, tror jag vi har skrivit som förslag här. Och det får ni jättegärna göra, jag rekommenderar väl det till de flesta. Om man vill dock och är campusstudent så har vi ju lite sådana här PyCom-prylar som man också kan tänka sig att använda. Det här är ett labbord också på den här. Men lite mindre enheter som kan kommunicera via den här PyPy. Den kan kommunicera via Wi-Fi, den kan kommunicera blåtand, LoRa och vi har här i Kalmar i tornet här uppe. Någonstans så har vi en LoRa Network router som täcker i princip större delen av centrala Kalmar i alla fall. Som man kan koppla upp sig på och skicka data via det här. Och då behöver man inte koppla upp sig med mobilnät eller sådär. Utan då kan man ha en enhet ute i naturen som kommunicerar med tornet här. Det skulle kunna vara intressant. Den här har också stöd för Sigfox som är ett mer mobilt kan man väl säga lösning och även LTE då som är det mobila bandet. Här kan man koppla på lite enheter och sådär på den här också. Dock så kommer ni att behöva så att säga att den här kommer bara i princip att skicka datan vidare. Sen kommer ni att behöva beskriva den här enheten i princip i en molnlösning i så fall. Så att det blir en liten hybrid där om ni väljer att använda de här. Men på campus får ni gärna komma och låna sån här om ni vill experimentera med det. Vi har lite olika sensorer, så här fuktsensorer och annat som man kan, luftfuktighet och annat som man kan använda sig av om man vill. Givetvis kan man ju köpa in sådana här på distans också. Men ja, det räcker gott med en Raspberry Pi i många fall. Det står ganska bra beskrivet på sidan här vad ni ska ha där. Här finns ju också, om ni inte kommer på vad ni vill göra så finns det ju lite förslag vad man kan göra. Någon fotobox, en sensor board där man kopplar på lite olika sensorer för att mäta allt ifrån rörelsedetektor och sådär. Ja, larm, simulator med en rörelsedetektor. Står också vad man behöver för hårdvara. Sensorer är relativt billiga. Men det kan vara bra att beställa det nu så att ni hinner få dem där någorlunda i tid om ni beställer på nätet. Men dags att tänka på detta redan nu, i alla fall för studiefasen i alla fall, så ni vet vad ni ska göra, vilka ni ska jobba med och beställa hem lite hårdvara. Sen kommer ni igång med det direkt när WebAppBeat är inlämnat egentligen. Det är väl det jag har just nu. Bra för er i tvåan och också tänka på, jag la ut i webbprogrammerargruppen på Slack, så la jag ut så här att ni kan få fylla i intresseanmälan lite inför projekten, de här stora projekten som går parallellt med X-jobben i nästa läsperiod. Det handlar mer om ni är sådana här, alltså alla, jag vill gärna att alla fyller i det, ni får ange lite preferenser om det är som så att det är någon teknik ni absolut inte vill jobba med, då kanske det är dumt om jag och Tobbe sätter i ett sådant projekt så att vi kan styra det lite på det sättet. Det kan också vara som så att man har en anställning, en vilande anställning i någon form av företag och då inte får jobba med konkurrerande verksamhet, så då kan det vara bra att skriva det så att vi lägger er i någon annan typ av bransch eller något sånt här då. Och så står det lite där att man kan fylla i var man bor eller var man är i närheten, och det är för att vi ofta har projekt som går på andra orter än Kalmar, och ser vi att vi har en student som sitter i Växjö och skrivit att man gärna jobbar i Växjö och så har vi ett Växjöföretag, då är det lämpligt att den studenten jobbar i det projektet som de kan komma på plats och besöka. Framförallt brukar det gälla Stockholm, Göteborg, Växjö, Malmö. Men ibland så har man tur att det finns i andra städer också. Vi har fått in väldigt många projekt i år, vilket är kul. Det betyder att ni är eftertraktade, att branschen vill åt er. Det kommer gå till som så att jag och Tobbe kommer att sätta oss ner och så kommer vi att välja ut de projekt vi tycker är absolut mest intressanta för er. Alltså att ni kommer i en miljö där ni utvecklas. Det kanske man inte alltid gör om man kommer i ett mindre företag och där man behöver själv sitta med hela uppgiften, utan
Vi vill gärna se att ni kommer ut i team på mjukvaruutvecklingsföretag där ni får se hur man jobbar med de rutinerna. Men det kommer ni att få reda på när den kursen startar. Det brukar vara spännande att se vilket projektgrupp man hamnar i och vilket projekt man får. Men för 527-ans del så tror jag faktiskt det var det. Det var inte så mycket jag behöver uppdatera er om, utan essäerna på gång. Det finns ju också, ska jag säga, för essäerna där. Om man missade deadline för första essän så finns det en ny runda den 18.3. Klockan 08.00, då ska ni ska ha publicerat er essä om ni vill vara med i runda 2. Sen kan du dröja till runda 3, så att det rekommenderar jag nog samtliga som inte har gjort essäuppgiften att se till att få in den 18 i alla fall. WebAPI, som sagt, deadline 3.3, då kommer jag börja titta på de här och ge er feedback via GitLab i det fallet. Och projektet, ja, ta tag i det, fyll i projektbeskrivning och köp hårdvara. Vi ses och hörs.